Hur många grader är vinkeln A? Så gör man den här då. Så halv, det känner ni igen kanske. Känner du igen? Alltså halv varv är 180. Så det måste vara den här är 110 grader. Så har ni ju 2A, alltså den plus den. Är det 2A? Och därmed 110 grader är lika med 180 grader. Det vill säga den där A plus A är lika med 70 egentligen. 2A är lika med 70. Och som vi subtraherar båda led med 110 grader. 110 grader. Så 70 grader har vi. Så har vi ju dividerat med 2. Dividerat med 2. Så A är lika med 35 grader. Det är ett sätt också att tänka att den här som är yttervinkel, så att, yttervinkel heter det ju, är lika med de två A plus A. Så det måste vara 35 plus 35 är lika med 70 om man tänker på så. Så skriver man 35 där. Grader.